senhor. Vamos ter a cabeça de boa da minha vovó que cola. Nu är det bra, det riker. Nu har vi hälsat så förskräckligt. Ja. Galen. Hon har inte sett mig på en timme eller något. Ja, det är bäst att passa på att hjälpa med Johan också. Du kanske inte har sett honom på ett tag igen. Han visar sin glädje över att mamma inte ens kommer med. Vad var det där då? Jag ser mig glad. Nu luktar det en massa varmt. Så. Galen. She's crazy. Mamma, gnitta gullig. Gnitta. Hej, gnitta. Är du orsdag? Är det ingen som är orsdag på dig?